kvällarna också. När det är riktigt varmt på dagarna så blir det alltid svalare på kvällarna. Man tar på sig lite mer kläder också. Men det har varit en ganska sval sommar i år tycker jag. Hållandevis mot vad det brukar vara. Drygt 20 grader de flesta dagar. Idag var det varmare. Men det har varit kul i alla fall att filma för YouTube. Där de här 8 månaderna som jag har haft det. Och jag har varit ute och filmat lite olika grejer, mycket i vår och sådär. Det händer ju liksom alltid någonting i Stockholm också som man kan filma. Det gör på de flesta ställen å andra sidan. Men ibland är det inte säkert att man kommer på någonting och då blir det mest att jag lägger upp äldre videos och sånt där. Men det kommer komma upp mer grejer i alla fall. Mer grejer som händer och andra grejer som man kommer på och så. Vi får ha så bra.